Fru talman! Familjen är hjärtats fosterland. En trygg familj. Det finns rimligen ingenting som är så viktigt som en trygg familj. Viktigt för den enskilde och viktigt för samhället. En trygg familj, alldeles oavsett vilken sorts familj det är det fundament upp på vilket samhället vilar. Politiken kan inte garantera trygga familjer. Det ligger i familjens natur att denna ska vara autonom och fri från politisk klåfingrighet i så hög utsträckning som det är möjligt. Och att de ingående vuxna därigenom har ett eget ansvar att skapa trygghet. Men det finns delar i denna viktiga trygghet som politiker har möjlighet att påverka och i bästa fall bidra positivt till. Det handlar om ekonomi, valfrihet och stöd. När det gäller familjernas ekonomi så har Sverigedemokraterna en rad förslag som jag skulle vilja redogöra för. Den kanske enskilt viktigaste faktorn för en hållbar privatekonomi är föräldrapenningen. I vårt budgetförslag satsar vi 442 miljoner mer än de rödgröna och 601 miljoner mer än Alliansen från 2015 och framåt. Vi vill även kraftigt höja underhållsstödet och höja nivån på bostadsbidrag för barnfamiljer med 5%. Vidare är det allt för många gravida som idag nekas graviditetspenning med följden att de tvingas fortsätta arbeta heltid med ibland tunga arbetsuppgifter. Vi föreslår därför en översyn av behovsprövningen och vill därför och dessutom tillskjuta resurser för en omedelbar förstärkning av Försäkringskassans budget för detta ändamål. Fru talman, vad gäller familjernas valfrihet så är det viktigt att familjerna ges det utrymme som behövs för att själva forma en harmonisk tillvaro. Varje familj är unik och ingen politiker i världen kan bättre veta vad familjen behöver än familjen själv. Därför vill vi göra dagens kvoterade föräldradagar fria. Och därför vill vi ta bort den indirekt styrande jämställdhetsbonusen som i praktiken är att ta från de familjer som har mage att inte ordna sitt liv efter politikernas önskemål och ge till dem som vill och kan göra det. Jag ser kvotering och styrmedel kring detta som klåfingriga ingrepp riktade mot den i mina ögon självklart fria, självständiga och trygga familjen. Vi vill även utöka antalet dubbeldagar i föräldraförsäkringen samt återinrätta de allmänna kontaktdagarna och införa vårt eget förslag om förskoledagar. En annan viktig frihet är vårdnadsbidraget. Medan de rödgröna kallar det för kvinnofälla kallar vi det för valfrihet. Om en förälder, pappa eller mamma, vill vara hemma lite längre med sina barn så ska man också få möjlighet att göra det. Därför föreslår vi en höjning av dagens nivå på 3000 kronor upp till 6000 kronor. Förutom satsningar för en hållbar privatekonomi och valfrihet för familjerna anser i alla fall jag att det också är samhällets ansvar att underlätta i de svåraste stunder och erbjuda stöd för familjerna när det så behövs. I vårt budgetförslag satsar vi betydande resurser 100 miljoner kronor per år för att förbättra möjligheterna till familjerådgivning. Men vad jag vill ta tillfället i akt att prata lite extra varmt för nu är vårt förslag om inrättandet av en sorgpeng. Varje år avlider ungefär 900 barn i Sverige, varav cirka hälften i samband med födseln. I de fall detta händer kan modern ta ut 30 dagar av föräldraförsäkringen. Om ett barn däremot avlider senare i livet kan föräldrarna ta ut 10 dagar vardera. Dessa dagar kan också kombineras på ett sådant sätt så att modern kan ta ut 30 dagar och fadern kan ta ut 10 dagar föräldrapenning om barnet dör vid födseln. Om dödsfallet leder till att föräldrarna får nedsatt arbetsförmåga så finns naturligtvis möjlighet till sjukpenning. Men Sverigedemokraterna anser inte att föräldrar vid ett barns bortgång, mitt i den värsta av alla tänkbara sorger, ska behöva gå igenom en process med Försäkringskassan för att kunna stanna hemma som sjukskriven. Därför vill vi inrätta vad vi kallar för sorgpeng. En extra sorgemånad där föräldrarna inte behöver tänka på någonting annat än att bearbeta det som har hänt. Fru talman, det gör mig besviken
att vår motion i detta behjärtansvärda ämne, trots en mycket, mycket liten kostnad, inte erhöll större stöd från övriga partier. Detta visar tydligt att man röstar ner våra förslag av princip snarare än på grund av det politiska sakinnehållet. Det är väldigt synd. Jag vet att detta kommer ändras framöver, men jag vet inte när. Det vet bara ni. Avslutningsvis står jag bakom samtliga sverigedemokratiska reservationer, men för tids vinning yrkar jag på reservation 5. Tack. Tack. På Linus Bylunds anförande har replik begärts av Teresa Carvalho. Varsågod. Fru talman, jag tycker att det är en helt orimlig argumentation som Sverigedemokraterna försöker ge sig på. Det blir liksom som att försöka smita ut bakvägen från den lekstuga man först har skapat. Ursprungligen så fanns det 3 alternativ till ramar för statens budget, inklusive för familjepolitiken. Sverigedemokraterna hade först det högsta förslaget, finansierat med en människosyn som är väsensskild från min och socialdemokratins och som dessutom är helt orealistisk om man ska upprätthålla en rättssäker asylprocess och mänskliga rättigheter. Men när det väl gällde, då valde Sverigedemokraterna att rösta för det budgetalternativ som tvärtom hade lägst stöd till Sveriges barnfamiljer. Och ni såg till att höjd grundnivå i föräldrapenningen och höjt underhållsstöd inte blev verklighet. Då visade Sverigedemokraterna att barnfamiljerna och deras inkomster vägde oerhört lätt. Det vägde betydligt tyngre att sätta krokben för den regering som inte vill dansa efter Sverigedemokraternas pipa. Och nu har Sverigedemokraterna mage att stå här i riksdagens kammare och argumentera emot det förslag som de själva röstade igenom. Nu ger Sverigedemokraterna sken av att den politik de gjorde till verklighet är något de egentligen tar avstånd ifrån. Jag tycker att det är ansvarslöst. För det var ju ni, Linus Bylund, som såg till att den ekonomiska situationen för Sveriges barnfamiljer inte blev bättre från årsskiftet som annars hade blivit verklighet. Det var ju så ni valde att agera när ni hade möjlighet att välja, när ert eget budgetförslag hade fallit. Så vad är ert svar till Sveriges barnfamiljer som nu inte får en tryggare inkomst? Tack. Linus Bylund, varsågod. Fru talman, skapat lekstuga hör vi här. Enligt mitt sätt att se det så tycker jag att man sätter sig på väldigt höga hästar när man som företrädare för ett regeringsparti pratar om lekstuga. Det är regeringens, det är statsministerns ansvar att skapa en majoritet för sin politik. Sverigedemokraterna gick ut tydligt och vädjade om samtal långt innan budgeten fälldes, adresserat till Stefan Löfven, om en rad områden där vi skulle kunna finna en samsyn. Vad jag vet så hörde inte Stefan Löfven eller någon annan socialdemokrat av sig överhuvudtaget kring detta. Och det är så att fortsätter man att ignorera Sveriges tredje just nu, sannolikt ännu större framöver, största parti, så kan man inte räkna med att få stöd för sin politik. Det är inte att kräva att någon dansar efter ens pipa, att kräva att man samtalar. Jag kommer vidare föra vår politik i den här talarstolen, i det här utskottet, oavsett vilken budget som gäller för stunden. Sverigedemokraterna röstade på sin egen budget och Sverigedemokraterna kommer att förorda sin egen politik. Tack. Tack. Teresa Carvalho, varsågod. Tack, fru talman. Så politik, det är på riktigt. Det är allvar. Det vi gör här i Sveriges riksdag, det påverkar människor. Den politik man för här i Sveriges riksdag måste man också vara beredd att ta ansvar för när den väl går igenom. Då kan man inte gömma sig bakom att man råkade rösta på någonting annat för stunden, som Linus Bylund uttryckte.
Socialdemokraterna kommer aldrig att samarbeta med Sverigedemokraterna eller något annat parti för den delen som har sina rötter i vit maktrörelsen. Det finns mycket vi kan ogilla hos andra partier, men vi respekterar etablerade partier i övrigt här i Sveriges riksdag. För vi känner oss trygga i att vi har en gemensam grundsyn på människor och demokrati. Det fanns tre alternativ, Linus Bylund, till statens budget. Sverigedemokraterna valde när det väl gällde att rösta för det förslag som innehöll lägst stöd till Sveriges barnfamiljer. Ni valde att se till att det inte blev något höjt underhållsstöd eller höjd grundnivå i föräldrapenningen. Det var så ni valde att agera. Nu får ni också ta ansvar för ert agerande och stå upp för den politik som ni har gjort verklighet av. Allt annat är ansvarslöst. Och ni är fortfarande skyldig Sveriges barnfamiljer svaret på frågan: varför var det så viktigt när ert eget budgetalternativ hade fallit att se till att Sveriges barnfamiljer inte fick en bättre inkomst från årsskiftet? Tack. Tack. Linus Bylund, slutreplik, varsågod. Ja, jag tänkte, fru talman, svara på frågan faktiskt och bemöta den. Det är naturligtvis så att vi inte tycker att det är viktigt att försämra för barnfamiljer, och det tror jag att alla förstår. Vi valde att rösta för alliansbudgeten därför att vi inte har förtroende för den regering som la fram den andra budgeten. Budgeten är ofinansierad och regeringen är ofokuserad och klarar inte av att skapa majoritet för sina frågor i kammaren. Det är det enkla svaret. Tack. Tack. Då var detta replikskiftet avslutat.